Ja, hej och välkomna till SOS Gaming. Idag så ska vi spela... Vi är tillbaka med det här läskiga jävla Alien Isolation-spelet. Jag vet inte om jag vågar spela det, för jag är skitnervös som vanligt. Men det får väl funka då. Tomorrow, no together, help! Oj. Jävlar. Hallå? Vad är det här? Jag måste höra hur det ligger, alltså det är... Vänta, ja, jag så. Åh, oh, jävlar! Fy fan, vad äckligt! Usch! Usch! Vad vill du? Ja, som jag har förstått det nu så är jag ensam på ett skepp och det är övertagen jävla Alien Isolation. Eller, Alien. Och av en jävla anledning så är jag Alien övermäktig. Spacelift. Ja, det undrar jag med. En jävla as. Vad är det för jävla White Trash, ungjävel? Dampa dem av! Jo, för fan, det ska vi göra. Oh, jävlar, vad var det? Vad lät det? Helvete! Lägg av! Fy dig! Ja, kanske inte var någon. Jävlar! Asbra grafik alltså! Och det är fan med någonting som låter där borta! Fy fan, ungjävel! Ja, ah, det är ju Snoop Dogg här igen. Smoke weed every day. Ja, där. Nej, vad är det? Videocom. Det är någonting man spelar in med. Vid det här laget har nog förmodligen Gustav lagt upp sitt... Eller... Jo, han har lagt upp sin Mafia 2. Det har han. Open door. Iron torch required. Vad fan heter han sån då? Jag orkar inte mera, jag har inte mod nog att ta mig till denna vid berörelse. Fan vad välkomna alltså. Mm. Vad? Vad är det? Vad är det? Ja, okej. Ja, hallå, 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 jag är här. Verlaine! Verlaine! Ja, det är jag. Åh! Oh! Hej! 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 Oj, oj, oj! Oj! Fan, vilken... Helvete! Nej, lägg av! Fy fan, nu får du lägga av! Usch! Alltså, jävlar vad de skrämmer mig! Ja, ta en selfie också. But first, let me take a selfie. Ja, spelrum. Spela lite sån här pungsvett grej. Fy fan. Jag klickar som en jävla mus. Jäklar vilka tan i armar. Borde fan med att äta lite kött. Under. Det var säkert någonting där. Oj, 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 oj. Vad? Vad? Vad är det? Helvete. Vad är det för något? Det är en ung jävel som lyser. Usch! Fy fan, nu ska vi ta lite pornflakes. Jag har en sextape. I have with the
numerous times got my flens. And it's not good. Spara stationen. Jag måste säga att jag är jävligt imponerad, för jag har aldrig blivit så här rädd av ett spel förut. Nej, nu får hålla käften. Tyst! Fan, vilka nya datorer. Åh, den har ju mikrofon där, så den kan göra en live porn tape. So, I'm sorry, but I won't need you to come this next week, because I have other girl to fuck. As you know, the store has been in trouble for some time. Jag orkar fan inte läsa det. Ja, så det... Nej, jag orkar inte. Vad är det som piper? Nej, jag vill inte playa det. Oj! Oj, oj! Oj, oj, oj! Jag är inte ensamma så här. Lonely Krasa Maja! Nu då? Vad fan ska jag göra här då? Men jävlar! Så. Clean boot. Klättra ut, ditt jävla as. Fan vad du svär, jävla White Trash jävel. Harold! Tjena! Flytta på dig. Vad vill du eller? Maskin. Oj, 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 oj. Oj, oj. Nej. Fan, det är ju som om någon skulle... Ja, inte så här mystiskt pedofilaktigt, nej. Nej, nej, inte någonstans. Tyst. Alltså, jag orkar inte. Jag... Oj, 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 oj! Oj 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 oj. Oj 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 oj. Oj, jag sätter sörjan som en jävla pool här för mig. Lägg av. Jävla ung jävel! Fy helsk! Usch! Äckligt! Looters will pay. Men jag är fan en jävla looter. Öppna, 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 öppna. Nej, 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 nej! Nej! Det får man fan med att lägga av. Jag känner igen där. Ni är fan ingen bra igenkännelse. Jag kom snor över mitt ansikte. Lägg av! Vad gör du? Nej. Usch! Alltså det är fan mig helt jävla befängt handfallna. Vad är det för jävla luffarställe? Härberget eller?
Men vad fan gör jag här? Får se om här hjälper någonting. Oj! Oj, oj, oj! Där visste man inte hur du kunde komma ner, eller inte? Maintenance jack, okej. Okay. Aha. Behöver man inte jävla piss för att komma in där. Och då ska man förmodligen gå in i ett jävla läskigt ställe. Åh! Vad är det här? Jävlar, har det ett lik? Ja, det känns väldigt tryggt att gå här. Walking on sunshine because I want to. Han ser jävligt trevlig ut. Ser fan ut som en jävla pedofil. Fuck the marshals. Nej tack. Ja, precis när jag kom upp skulle den låsa sig. Ja. Det är inte så lätt att vara mig. Ja, det är nog. Vi ska kolla vad ska jag någonstans. Nej, det vet jag inte vad det är. Men här var jag ju för fan. Up ahead. Up in your ass. Är det en trekant där? Det var här jag fick min första fläns. Det är fan mig beklagande. Alltså. Var är den där lilla rövungen? Maintains jack required. Hade jag inte det då? Här. Ja, men ja, där. Så. Bra gjort, Rapely. Fint, fint det. Nu kan vi kolla ifall det är någonting här. För det skulle öppnas här, fast det gjorde det inte. Så då kan vi kolla ifall det är här. Åh! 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 Usch! Käften! Ung jävel! Där! Okej, det får nog vara allt för idag. Vi ses i nästa avsnitt. Jag vågar fan inte spela med det här spelet. Eller jag kommer spela för jag lovar att jag ska spela klart det här spelet. Men det kommer ta lång tid. Och då ses vi i nästa episod eller avsnitt vad man nu säger. Så tackar för mig! Let me take a selfie.